Almedar. Nu börjar man bygga upp någonting och så når den också fram till Hellström. Här är det Johansson, kliver fram. Pashang får chansen. Var hamnar bollen till slut då? Uddström, Jamedar. Ja, vi har en kvalificerad möjlighet. När Jamedar till slut la bollen över. Starkt då. Plocka ner den. Och så Johansson! Men försvarsspelet. Oj då, det är en straff va? Jajamensan! För ett ledningsmål. Och här rullar in den. Mycket iskallt. Och Örebro syrianska leder. Långa bollen som är väldigt fin mot Deprem och där har vi 2-0 va? Jajamensan! Det är en liten sånt från målet. Ja, det är inget dåligt försök det från Johansson. Han dammar på där. Pashang Abdullah, öppnande passning. Här borta kan det bli ett jätteläge för Johansson. Får han till det då? Passar till Pashang istället för att avsluta själv. Och när... Jag vet det. Ja, den här kan han lägga loss för Habib som har möjlighet att göra 3-0. Och det gör han också. Sermed Habib lyckas rulla in...